1% säger vi i kör, ja, men du kan fortsätta. Ja, vi gör det. Ja, men du kör. Okej, 1% av befolkningen är flockledare och resten av oss tillhör den här flocken. Det menar i alla fall vår nästa gäst, retorikexperten Elaine Eksvärd som har tagit plats i vår studio. Precis. Men det finns några retoriska egenskaper som ledare bör ha och öka chanserna att vinna till exempel ett val som går stapeln om en dryg månad. Och du ska hjälpa oss att belysa dessa. Ja, precis. Och det är tre egenskaper som man bör besitta och ett sätt att prata på. Och ni kan testa det hemma och se om ni faktiskt har dem. Ja, spännande. Så här snackar du som en ledare. Och det första som jag tycker en av våra partiledare faktiskt besitter, det är tala så att folk förstår. Jimmy Åkesson, Donald Trump bland andra har de här. De brukar ibland häcklas för att de pratar väldigt enkelt, men det gör att en väldigt stor massa förstår vad de säger. Pratar i liknelser pedagogiskt och man kan relatera till det de säger. Mm. Så även om man inte kanske håller med om allting de säger så förstår väldigt många deras språk. Kan man sätta någon slags, inte riktigt likhetstecken, men lite nästan så lite folklig på något sätt? Ja, folklig, alltså Åkesson tycker jag nästan alltid beter sig lite som att han är rädd. Han väntar på att bli attackerad och det kan man ju förstå i hans sits med de år som har gått. Men nej, inte folklig, nej, men mer Trump att prata. Trump är väl inte folklig kanske, men nej, men prata så att folk kan förstå. Men jag tänker på Bert Karlsson var ju en sån person. Som... Ja, men nu har vi nog mer så här politiska likhetstecken. Men det är mer, jag kan dra en liknelse, alltså mellan Åkesson, Trump och Hans Rosling. Ja. Alla de pratar så att en femåring kan citera. Och det säger jag inte nedlåtande, utan det är bra. Mm. De pratar inte politiska, utan de pratar sitt språk. Nummer två, tala som en faktabok. Nu kommer det till ett veda, men strunt i det. Och där tycker jag att Jan Björklund vinner den matchen. Han har säkra påståenden. Han säger så här är det istället för jag tycker. Mm. Och det ska ni testa. Om ni säger jag tycker att det här är bra, då kommer vissa tro på er, men om ni säger det här är bra, då ökar ni er trovärdighet med 42%. Så testa det hemma. Wow! Ja, det okay, så här är det bara. Ja, så här är det. Okay. Och sen så det tredje, tala visionärt. Där tycker jag Annie Lööf är vinnaren. Det är Sverige jag vill se istället för att säga att det andra partier gör fel. Det här är lösningen istället för det här är problemet. Det blir också en positiv. Ja, och det gör att folk inte röstar mot någonting utan för ett Sverige. Mm. Mm. Och, men de flesta partiledare i Sverige pratar faktiskt om problem istället för lösningar. Men nu ska ni få, jag ska retorikträna er. Oj, vad spännande. Ni ska få testa skillnaden mellan lågstatus och högstatus. Okay. Och lågstatus, ni kan testa där hemma också. Så ställer du upp hemma och så gör ni så här. Lågstatus, det är att ni pekar tårna lite inåt. Så. Man har ofta händerna i ansiktet eller nära ansiktet. Så. Och sen så talar man i halva meningar. Då är man inte en ledare. Så det ni skulle kunna är att säga någonting i stil med. Ja. Testa, Jesper. Nej, men det är ju klart att det här med att vara tillbaka från semestern känns ganska okej, okay, eller? Det känns lite jobbigt. Så. Ja, och det visar på lågstatus. Pratar man på det superbra sättet, då är det ingen som lyssnar på vad man säger. Och även det att man skrattar nervöst eller går upp med rösten i slutet av meningen. Så om du säger, jag tycker det här är viktigt. Varsågod. Som lågstatus? Ja. Ja, det här tycker jag tycker det är ganska viktigt. Ja. Och så nervös skratt på slutet. Men tycker du verkligen att det är viktigt? Ja. Väldigt viktigt. Och det brukar vara lite, om man ska lönet förhandla, vad vill du ha i lön? Ah, men jag vill ha 40 000. Det brukar vara ett litet sådär. Och det ska man sluta med. Ja. Nu kör vi högstatus istället. Så testa det hemma. Det är ju löneförhandling här i höst. Mm. Då är det bra om man har den här statusen. Då ska man ha axelbrett mellan fötterna. Öppet kroppsspråk. Eller pilen. Ni kommer se, ni som intervjuar partiledarna i höst, när de pratar om viktiga saker så kommer de göra så här. Mm. När de pratar mer allmänna saker så har de mer ett öppet kroppsspråk. Vi litar på dem som har ett öppet språk. Men det här, det är precis. Ja, det ser man ju Löfven och kompani. De kör ju ofta det här. Ja, men kolla det. När du säger, hur smakar kaffet? Jo, men det var bra. Och hur ser det för Sverige? Jag tycker att. Då kommer ni märka att den kommer. Okay. Så när ni löneförhandlar, då ska ni säga det när chefen säger, vad vill du ha i lön? Jo, jag vill ha 40 000. Då ökar trovärdigheten enormt mycket. Ögonkontakt längre än vanligt. Och sen så att man nickar allvarligt när andra pratar. Även om man inte håller med. För det inger respekt. Och sen så när du har sagt någonting, då ska du säga, det här tycker jag är viktigt.
och så äger du den tystnad och tittar noggrann, lyssnade du på det jag sa, då tar vi dig som 1% av befolkningen, det vill säga ledarna. Och sen så ner i tonen i slutet av meningen. Så sådär, kan inte du säga, det här tycker jag är viktigt. Okej. Det här tycker jag är viktigt. Mm. Och jag måste säga att den som leder, bra jobbat, den som leder den här kampen retoriskt måste jag säga är Annie Lööf. Hon var den när hon började som log ganska mycket och ganska ofta vid fel tillfällen. Det har hon tagit bort. Hon ler ju, men när hon är glad. Inte de här nervösa leenden. Så att ledarkampen skulle jag säga retorisk vinner Annie Lööf. Wow, vilka bra tips. Okej, så hon är den bästa retoriken. Partiledarna då, ja, när det gäller ledarskapsretoriken. Mm. Men det är en balansgång där. Jag tycker Ulf är skicklig och även Åkesson. Mm. Så det är, och sen så den som mest känslomässig retorik, det skulle jag säga, är Sjöstedt. Mm. Men tycker du man kan se... Nu ska jag börja... Ja, just det. Ja, där precis. Kom halva meningen. Mm, precis, jag var osäker. Jag ska bara se om det gick fram. Jättemånga bra tips, Elaine. Tack snälla, det ska vi hålla utkik för. Så har vi fått lite tips själva på vad vi ska göra också. Ja, stå inte så nu. Nej, precis. Stå så här nu. Lagom. Ingen mänsklig bara, utan lite lagom.